Tjingelångan och välkomna till video nummer 2 med våra 945 Turbo. Och i förra videon så tvättade vi bilen och det var ett jävla skitgöra. Så att det tog oss typ hela dagen att få den ren. Så att nu ser den ändå lite halv okej ut på håll. Sen är det lite, upptäckte vi lite sköna rostgrejer och men lite blämmer här och var. Men det får vi väl se till att försöka fixa till lite då. Men i den här videon så ska vi polera bilen. Och vi kommer använda vårat spray polish. Det här är fortfarande i prototypform, beroende på när ni tittar på videon så kommer ju den riktiga versionen sen. Men det är ju ett superenkelt polermedel att använda. Den kan ta hela vägen ner till 1000 grit och sen så kan den avsluta hela vägen till 4000. Så att det är ett jävligt allround polermedel. På den här bilen så kommer vi mer bara försöka få bort oxiden och göra den så här lite halvfräsch. Men liksom tanken med de här videorna vi gör på den här bilen är ju för att visa hur enkelt det är att få det liksom ändå jäkligt schysst. Så att Jonte har redan börjat på taket och sen så kommer vi ner nu allihopa, tar varsin maskin och sen börjar vi bomba på. Och det som är superviktigt med när det är så jäkla oxiderad gammal lack, det är att ha med er massa pads, ni blåser ut dem ordentligt, kör inte för stora partier och kom ihåg att våran spray polish beter sig väldigt annorlunda mot mycket annat. Så man ska börja på låga varv för att bygga värme så att aluminiumoxidet liksom klumpar ihop sig och blir större så att vi verkligen kan kutta ordentligt. Och sen så antingen byter vi pad eller så kör vi på samma pad och så avslutar vi på högre hastighet för att det ska slungas ut och liksom bli finare och brytas ner ordentligt. Så att ja, jag vet inte fast om det blir så här jättemycket snack i den här videon, utan det är bara häng med, se att vi kan få den här gamla 945an och se typ helt okej ut i alla fall. Så att nu kör vi. Så nu är inte tanken att det här ska bli någon jävla showcar-bil, utan vi vill bara typ blåsa av den här oxiden. Och här ser ni verkligen skillnaden. Här gammalt, matt och unket. Ja, och det börjar se ändå ganska fräscht ut. Och det här är bara med en pass liksom. Sen vet ju ni alla som håller på med polering och sånt där. Man kan lägga 40, 50, 60 timmar för att få liksom top-notch resultat. Men det här blir ju en kort liten videoserie där vi i första steget tvättar den. Andra steget blåser vi bara av den lite med polermaskinen så den ser någorlunda fräsch ut. Och sen i del nummer 3 då blir det insidan och så även motortvätt kommer vara då. Så att ja, vad fan, vi tar varsin maskin och drar igång. Sådär, då är bilen avpolerad och även avprimad och det är dags att vi avslutar med ett lackskydd. Vi kommer köra med Refract V3, vårt keramiska spraylackskydd. Och det är inte svårare att använda än att man duschar några dusch i duken, applicerar över panelen och sen vänder man på duken och buffar av. Så vi lägger resten av bilen så ska ni få se slutresultatet. Så där, då är vi ju typ klara och ja, ni såg ju del 1 där vi tvättade av den ordentligt, nu är del 2 där vi har polerat av all oxid och sånt där så att den i alla fall ser dräglig ut och ja, vi vet ju, det är lite rost, det är lite små grejer här och var och sen så måste vi dra ett till lager med våran Refined Rubber and Trim för den sög upp som satan. Så vi ska dra på ett lager så får Kevin köra lite eftershots. Men hoppas ni tyckte det var en kul video. Ni såg ju hur lätt det är att ändå få ett jäkligt bra resultat med vårat polermedel. Så att ja, våra 945 Turbo börjar ju liksom kanske gå tillbaka till forna dagars glans igen. Vi kommer behöva beställa lite lampor och nya framskärmar som är lite rostiga och sånt där så att den ändå ser dräglig ut. På med ett par nya däck och sen tänkte vi försöka besikta den här jäkeln. Men hoppas ni tyckte det var kul och i nästa del på den här så blir det motortvätt och insidan. Så glöm inte kommentera, gilla, tumme upp, ja men ni vet alla de här grejerna så syns vi i nästa video. Så tjena!